vi lär ju känna varandra där sommaren 2020 och då blev vi ju väldigt bra vänner väldigt snabbt, jag och Tobbe. Och sen var vi väldigt bra vänner och kunde umgås både privat och sen så gick vi i samma gäng som Mix varje helg. Jag festade ju varje helg och Tobbe var med oftast. Så beskriver Johanna Lerström Jansson själv vänskapen med Tove. Nu har hon dömts till livstidsfängelse för att ha strypt Tove till döds. I Johannas jobbdator hittade polisen en hatisk låttext om Tove och hennes syster med titeln IQ-befriade psykopater, narcissisternas segrare. Textdokumentet är skapat den 20 maj förra året och ändrades senast den 22 augusti, bara en månad före mordet. Att träffa er var som att få pesten 1000 gånger om. Att ni gör och säger allt utan en rimlig förklaring märkte man så småningom. Efterhängsna som få och slampor från topp till tå. Huvudvärken kommer så fort ni öppnar er käft. Allt ni skulle behöva är att gå till en terapeut. Låten avslutas med en önskan att Tove och hennes syster ska försvinna. Gör nu bara en tjänst världen och försvinn från dess yta, för mitt tålamod har sedan länge börjat att tryta. Enligt åklagaren så var det en långvarig konflikt mellan Johanna och Tove som ledde fram till mordet. Själv beskriver Johanna konflikten med Tove som tjafs. Det blev en del konflikter, men jag skulle nog mer kalla det för tjafs. Det var ju mycket kring, som sagt, vi festade väldigt mycket. Så det var väl mer ett irritationsmoment, som jag tyckte.